till... Hej och välkomna till Dunderspelar. Vi spelar Håkan Bråkan, julkalenderspelet från 2003. Och ja, vi har det så bästa roligt. Av det bästa. Ja, yep. Och vi vet att det kanske... Oj, en gran. Vänta, Andreas. Gran? Andreas. Gran. Med frågetecken. Ja. Vi vet att det kanske inte är den 3 december som det står här uppe. Men fuck that shit. Det är julkalendertema. Så vi gör lite vad vi vill. För det är den juliga stämningen vi vill åt. Ja. Och vad är koden då, Sally? Koden är, jag känner mig som Garcia. Hjärta. H som i Håkan. Nej, va? Jaha. Tomte, bluva. Mm. Och hjärta. Stjärna. Det är alldeles riktigt. Oh. Där har vi det. Så där. Då drar vi ut. Vi är fri. Jag öppnar dörren. Ja. Gå ut till friheten. Stanna inte där inne. Nej, men gå då. Jag var tvungen att göra det manuellt. Han har så parkerat. Han har parkerat på en dator. Sluta klira i röven. Det ligger något i brevlådan. Ska vi ta det? Den där posten tar jag hand om. Bra. Vad är det för post? Reklam. Mm. Det är rimligt att du tar den ändå. Julreklam kanske? Stämningsfullt. Mm. Den är låst. Han kan inte snoka i posten här. För om man tar posten här. Ja, kan vi kolla? Jag vill inte snoka bland Ragnars. Där går gränsen. Ja, men då vill du väl inte öppna den här? Den nej, låst. Du ville ju ha ett inbrott, men posten den vill du inte snoka i. Hälsefyr alltså. Du kan inte ta någon annans reklam. Det är ju trots allt jultider. Ja, men här, vänta. Här måste vi kunna... Nej, vänta. Kan inte vi ens försöka göra anspråk i att öppna vår egen? Är det för garage förresten? Helvete. Bilen gick inte att göra. Första gäspen. Det var ändå långt in på det här spelet för att ha första gäspen. Jag är imponerad att jag inte har gäspat flera gånger. Det sitter fast. Okej, okay, jag vill ändå inte ha den. Alltså, Nej! Jag behöver en vuxen! Lyssna på läskiga musiken. Okej, okay. Vad ska du ha för den där då? Så Twin Peaks musik. Orvare. Kan jag få den där filten? Han kan inte gå. Ja, den kan du få. Okej. Okay. Tack, antar jag. Kan jag få de här skivorna också eller? Kan jag få Nej, du måste ju be. Skivorna? Måste be om däcket. Nej. De är inte gratis. Du måste ha däck och sen kommer han inte vilja ge det så måste du byta något annat. Kan jag få det bilhjulet? Nej, det är mitt privata. Kan jag få den där spinnrocken? Ingen 10-åring vet att det är en spinnrock. Nej, men du kan få trä. Kan vi åka på trädjuret? Sådär. Nu är det bara det här som gäller. Jippi, det fungerar. Mullemek! Den är reparerad. Nu behöver jag bara någon som kan köra det. Prova du. Jag tror på dig. Vet du vad? Jag kan inte köra det. Sluta vara så fast i ditt... Mindset, Håkan. Hur ska jag hitta någon som kan köra den? Sune, kan du fucking köra mig? Hej, Sune. Vet du någon som har körkort? Ja, pappa och Ragnar. Fan är Ragnar? Tror du Ragnar vill köra mig? Kanske, fast han brukar bara vilja putsa på sin motorcykel. Var det Ragnar som var där borta? Tror du Ragnar vill köra mig? Nej, det var Orvar, va? Orvar? Ja, men hittar ni det? Okej, vart är Ragnar? Varför kan man inte ställa den frågan för? Jag måste rädda mamma nu. Vi ses. Kan det vara så? Ja. Hej då. Okej. Okay. Alltså, nu tycker jag bara vi gör någon typ av inbrott här. Där, kolla här! Där! Hans motorcykel, han är ju där i... Ja, nu... Ska Ragnar yes! kunna hjälpa Håkan med att köra bilen? Det är så alltså... Han gillar ju mest motorcyklar. Han gillar ju mest motorcyklar. Men fattar du hur man löste mysteriet? Man var tvungen att gå till Sune och fråga om... Ja, du var även tvungen att ha spinnrockshjulet. Ja, men alltså, man var tvungen att göra det, men det har ingenting med själva... Alltså, man liksom råkar lösa grejerna. Ja, du ser, det här spelet ger oss så mycket julstämning, julkänsla och nonstop lyckorus är det här. Men det var allt för det här avsnittet, den här luckan. Så syns vi igen i morgon. Är du Sally? Ja. Toodles! Hej då.